Visst vill man fylla sommaren med sommarblommor och kanske en sommaräng. Och speciellt om man är konstnär, gillar färger och former. Som jag, väldoftande luktärter. Som jag använder dels som motiv när jag målar tavlor. Men också för att i slutet av sommaren kunna skörda sommarblommorna och skapa kransar, buketter. Och under tiden de växer på sig, då blir ju det här också mat till pollinatörer. Sommarblommor, det är en hög tid att börja så dem nu. Och fröer, det kommer ni hitta hos Blomsterlandet. Där finns också ett noga utvalt sommarblomssortiment ifrån mig.